Vi rör oss från skogslandskapet till kalfjället. Med det följer ofta stora skiftningar i vädret. Det kan gå från sol och stilla till snöstorm på en timme. Så man måste kunna anpassa klädseln och söka skydd om det blir grinigt. Kängor på fötterna, flerlagersprincipen och ventilera vart efter aktivitet. Det kan bli många mil på en dag. Direkt på kroppen föredrar jag merinoull. Skalskyddet ska skydda mot vind, snö och regn. Ryggsäcken måste tåla vikten av utrustningen för flera dagar på fjället. Till både mig och hunden. Bärärmarna ska stödja samtidigt så de måste vara smidiga. Så att tillräcklig rörelse tillåts vid skottillfället. Medveten jakt för mig är att känna mig fri. När samarbetet med hunden klaffar, när man är förberedd på naturens skiftningar, när man respekterar viltet och inte skjuter för mycket. Köttet tas om hand och det blir en festmåltid att dela med familj och vänner.